Hej, jag heter Daniel. Vi ska öppna nummer 10. Det blir så här. Så. Det tar lite tid. Sådär. Nu har jag byggt den så här. Det fattas bara huvudet nu. Snart färdig. Ser att du fattar så bara. Blablabla. Sista. Och sådär. Så här blir det. Så har vi. Hej då.